Då ska jag i korta drag prata om procent och vad som är grundläggande i det här avsnittet som du behöver ha med dig. Och först så har vi tre olika former som vi behöver ha koll på. Vi behöver ha koll på bråkform. Och det skriver vi med ett bråkstreck, ett division här. Och det, vi heter, det som är längst upp heter täljare och det längst ner heter nämnare. Och i täljaren skriver du den siffran det frågas om, exempelvis antal blå kulor. Det skriver vi i täljaren. Nämnaren, där skriver vi alla kulorna om vi nu skulle haft kulor som vi har tillsammans. Den totala alltså. Och har vi 13 blå kulor av 100, det vill säga då skriver vi 13 dividerat med 100. Där har vi nu skrivit i bråkform. Nästa form som vi behöver kunna är decimalform och decimalform skriver vi med ett decimaltecken och det blir ju då 0,13. Man, tycker man det är svårt med bråkform till decimalform så skriver du in på miniräknaren så får du fram decimalformen om du skriver 13 dividerat med 100. Och när vi ska gå ifrån decimalform till den sista formen som vi behöver ha koll på inom procent så är det procentform. Och då kan du tänka så här att du ska multiplicera alltid med 100 för procent betyder just hundradel och då flyttar vi decimaltecknet två steg åt höger alltid. Och skulle vi ha decimaltecknet här som 0,13 Så flyttar vi det två steg åt höger och då ser vi att vi får 13. Och det är precis vad det är, 13 Så Alltid tänker du när du ska gå ifrån decimalform till procentform Flytta decimaltecknet två steg åt höger. Några av de här behöver vi kunna nästan utan till Och de som vi behöver ha koll på Är att 1 som jag sa betyder en hundradel och det skriver vi i decimalform 0,01 Och i bråkform 1 delat på 100 eller 1 dividerat på 100 10 är lika med 0,10 i decimalform Och det är i bråkform 1 delat på 10 eller en tiondel 20 det är lika med 0,20 i decimalform och i bråk så är det en femtedel. Och nu så kommer ju nämnaren, det blivit en femma, där hade man ju kanske varit tänkt sig att det skulle varit 20 men om vi tänker oss att vi har en pizza till 100 personer och 20 är ju då en femtedel, alltså att vi kan dela in 100 i, 20, eh, i fem stycken 20, 20 personer eller vad man nu skulle säga. 25 är lika med 0,25 och det i bråkform är en fjärdedel. Och sen så har vi 50 som i decimalform är 0,50 och det är ju då också då en halv i bråkform, 1 dividerat med 2. Och 100 det är 1,0 i decimalform och det är 1 delat på 1. Sen så kommer det komma frågor på att du ska räkna ut procent. Och då ska du ha som minnesregel att frågas det om procent, ja då ska du använda delen delat på det hela. Och som jag sa innan, delen, täljaren, delen där är det vad det frågas om, till exempel antal då. Och det hela in, i nämnaren, där skriver vi alla totalt. Till exempel hur, mycket är, hur många procent är 4 kr av 10 kr? Då hade det varit delen, ja, vad är det det frågas om? Jo, det är ju 4 dividerat med det hela och vad är det hela i det? Jo, det är 10. Så 4 delat på 10. Och det är ju då 40 Får du procenten i uppgiften, alltså du ser det där procenttecknet Då ska du ta för vana att 1. Göra om procent till decimalform, alltså gå från procentform till decimalform Och sen så när du har gjort det så multiplicerar vi decimalformen med det som står i uppgiften. Sen det sista vi behöver ha koll på i procenten för grundläggande här, det är förändringsfaktor Och då ska vi tänka så här att öka eller sjunker något och du ska räkna ut i procent hur mycket det ökar eller sjunker. Ja, då så ska vi använda det nya värdet dividerat med det gamla värdet. Eller om du hellre vill räkna ut skillnaden, alltså skillnaden ifrån det gamla värdet till det nya, hur mycket någonting har ökat till exempel. Dividerat med det du hade från början. Så kan man knappa in det på miniräknaren och då får du decimalformen. Och nu vet du hur man kommer från decimalform till procentform. Du flyttar decimaltecknet två steg åt höger. Det här är grundläggande i procenten. Den här bilden kan du skriva ut så att du har den och sen så jobba med detta.